Tjena, tjena! Nu ska vi spela låt nummer 16 och den heter På havet. Och då går vi här på tangenterna. Vi kommer börja med E här. Det här är ju C, det här är D, det här är E. Tredje finger. Är du med då? Då räknar jag till fyra, för det är en fyra fjärdedels takt det här. En, två, tre, fyr. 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 Nu fick vi med räkningen. Nu tar vi tonernas namn. Och då blir det så här. Tre, fyr. E, F, E, D, C, B, A. D, E, D, C, B, C. E, C, B, A. Två, tre, fyr. Och slutligen så har vi även en text till den här som låter så här. Tre, fyr. Himlen glänsar röd i norr. Kanske kommer stormen. Natten är lång. Två, tre, fyr. Natten är lång. Lång som en hel not som är värd fyra pulsslag. Ja, men träna på vet jag. Då får du vind i seglen. Hej då!